I dagens avsnitt av På bar mark ska vi träffa fartfantomen Felix Monsén. Tjena! Tjena Felix! Vi är på Bosön idag. Jajamän. Vad ska vi göra här? Ja, ni efterfrågade ett grispass så att det ska bli ett hårt benpass. Yes. Du är nyss hemkommen från Stelvio. Är du redo för det här nu? Nej, det är en annan fråga. Nej, det är lite sliten, men de här 2 veckorna som kommer så ska det vara ganska tuff träning så att det är lika bra att rivstarta. Då tycker jag vi kör igång. Yes. Ska inte jag störa dig Felix när du är mitt i matlagningen här. Men hur kommer det sig att du började åka skidor? Jag hängde på bröderna som pappa hade börjat dra in i sporten ganska tidigt. För ni är ju en riktig skidåkarfamilj onekligen. Du har ju 3 bröder till som Precis. tävlar eller har tävlat. Exakt. Lillebrorsan är ju med i nya fartlaget här. Och sen de 2 äldre har ju redan slutat, men de höll ju också på länge. Du flyttade upp till Åre när du var hur gammal då? 12 tror jag. Ja, 12. Det var ju året innan VM uppe i Åre. Nu i efterhand är jag supernöjd med valet. Eftersom det funkade väldigt bra med skola och livet i allmänhet. Viktigt med rätt musik. Ja, nu jävlar. Nu kör vi. När du kom in på skidgymnasium och sådär, hur var din utveckling som skidåkare då? Gick det snabbt eller var det... Den gick ju väldigt snabbt först och sen avtog den lite och sen gick den upp snabbt igen. Första året på gymnasiet så hände ju mycket och jag växte, fick lite mer kött på benen och så blev jag uttagen till juniorlandslaget nästan direkt. Jag minns när jag var uttagen, jag bara pratade med pappa, jag vill inte vara med i landslaget. Jag hade inte sett det på det sättet riktigt. Och jag tyckte min utvecklingskurva var inte så spikrak som kanske det såg ut. Utan jag tänkte mig mer att den skulle gå lite planare uppåt. Någonstans så slog du ju verkligen igenom Val d'Isère 2015. Vad var det som hände där och då? Jag hade varit på touren sedan jul och kört väldigt mycket störtlopp. Det hade inte varit en enda Super-G på hela Europacupen då. Och sen på Super-G i Val d'Isère så fick jag starta helt plötsligt 28. Minns inte så mycket från åket egentligen, men jag minns bara målgången att jag var lite så här, tyckte att jag missade lite. Så skakade lite på huvudet och så kollade jag upp och så fattade jag inte riktigt vad det stod och så var jag i 2 då. Därefter så gick det väldigt bra på Europacupen. Jag hade väl några topp 10 resultat kanske och så. Och sen emot JVM det året så fick jag starta min första världscup i Kvitfjäll. Och det gick ju bra tills jag kraschade. Bra! Där ja! Det var lätt. När man pratar om fart generellt så pratar man mycket om erfarenhet och tålamod och... Ja, Europacupen är kanske inte riktigt lika med erfarenhet som på världscupen. Skillnaden är väl lite att man ändrar plats oftare på Europacupen. Det är nya backar och det är inte lika långa hopp. Det är kanske inte lika svåra krön. På en Europacup behöver inte jag stå på start och känna shit, det här är obehagligt eller det här är lite läskigt eller det är väl någon kanske ibland. Men på en världscup då är det mycket andra känslor inblandade tycker jag. Hur gör man för att hantera dem? Man lär sig med tiden, men man måste ju ha ett självförtroende i sig själv att man klarar det och man gör det som är sagt på besiktningen. Om vi bara går tillbaka till den här säsongen när du dels var då 2 på Europacupen, din första pallplats i Europacupen. Och sen också då, som du sa, med Kvitfjäll där du var väldigt nära dina första världscuppoäng då, redan 2015. Men under sommaren där så fick du ju ett bakslag. Jag var sjukt taggad, jag hade ett bra upplägg tyckte jag och sådär. Men så hände en liten incident på gymmet. Menisken gick av då. Och sen var ju liksom den sommaren borta. För du hade nästan ett uppehåll på 1,5 år, tävlingsmässigt. Från tävlingsmässigt, ja.
Tvivlar du någon gång alltså under den här tiden? 1,5 år för en elitidrottare är ju en ganska lång tid. Alltså så länge jag var på snö så tvivlade jag inte. Men innan dess, innan typ januari, det halvåret liksom, det var ju ganska tufft. När jag väl ställde mig på skidorna, klickade in och åkte typ mitt första åk, så bara smilbanden, jag fick typ kramp i ansiktet för att det var så jäkla kul. Det är en bra början på säsongen när du var i Nordamerika och körde. Kom tillbaka till Europa, det gick lite tuffare. Och sen så stod du på startlinjen i Kitzbühel. Det är en häftig känsla. Men jag skulle säga att typ det som omfamnar en först är adrenalinet. Mycket som hinner gå igenom huvudet på något sätt. För först när du kommer in i själva startkuren, då är det som tystare än normalt. Jag vet inte om det har med starthuset att göra eller om det är bara stämningen. Men det var fan tyst liksom. Du kommer upp i 100 kilometer efter typ 5-6 sekunder. Ja. Det måste ju vara en absurd känsla. Det är sjukt absurt. Det är som så här, och så är det så isigt. Man såg liksom sen på tävlingen, för att de balkar ju liksom nästan varje dag efter tävlingen är gjord. För varje besiktning man hade där så bara, fan, är det isigare idag? Är det glattare idag? Och det är ju det. Sen bara någon vecka senare så var det dags för ditt första VM. Där bara som tänkte jag inte så mycket. Någon frågade så här, hur är det att vara på VM och sånt där. Jag hade inte reflekterat så mycket utöver att, mer än att det var liksom en vanlig tävling på något sätt. Det var fint väder och det är en fin liksom, dalgång och fina berg. Då var vi 4 på ett träningsåk på störtloppet och sen så är det ju faktiskt 16 på ditt första VM. Ja. Hade du vågat hoppas på det innan mästerskapet? Nej, på tävlingsdagen så tänkte jag nu försöker jag bara göra som vi har sagt och sen bara ta i utav fan och se hur långt det räcker. Nu är den här härliga jojon kvar bara. Det låter ju galenskap att åka i 140 km i timmen och flyga i 60 meter. Ja. Vad är det som gör att det kittlar liksom? Det är ju väl just den här känslan att man tycker att det är kanske lite otäckt uppe på start. Jag kan inte hitta något annat som jag gör eller har gjort eller något som övervinner de känslorna och det som liksom kommer efter jag har gjort det. Hur stor betydelse har materialet? Det har ju väldigt mycket betydelse i störtlopp och super-G. Det är onekligen så. Det är svårt att göra själv. De som gör det själv gör det riktigt bra. Men att ha en serviceman underlättar otroligt. Ska jag vinna en världscup, då måste jag ha bra material. Jag kan inte åka på dåliga skidor, det finns bara inte. Håll balansen, upp med överkroppen, kom igen! Där ja! Är det nu spyreflexerna börjar komma eller? Härligt. Och så laddar vi nu. Kom igen nu. Bra, kom igen. Vet, nu börjar de skaka lite. Nu är det bara jobbigt att stå upp. Men det är det vi älskar, eller? Bra, tryck till det. Fyra till. En. Bra, 2 sista. Kom igen. Men nu! Nej, nu kan jag inte gå. Sen hösten 2015 så startade ju skidförbundet en fartsatsning. Vad har den betytt för dig de här åren som varit? Jo, men mycket. Jag har ju varit med i laget hela tiden. Men de grenar jag har gjort har väl typ kanske inte varit... De har ju varit viktiga, men de kanske inte prioriterats på samma sätt som andra grenar i svenska landslaget. Det finns inte lika mycket farttävlingar i världen som det gör teknik och slalom. Och det har ju med att det är svårare att arrangera. Så enkelt är det. Men sen den här satsningen så har det som alltid har ju blivit bättre. Vi har en farttränare. Intresset för fart i hela Sverige har ju gått upp markant. Små grejer i alla liksom led har blivit bättre.
Och det gör ju stor skillnad. Vilka känslor går in med i nästa säsong? Du har ett OS-år, du har en världscupavslutning i Åre. Jag skulle säga att det stora målet är att ta sig till världscupavslutningen på hemmaplan. Sen är OS också ett stort mål att kunna bli uttagen till och få vara med på. Jag försöker på något sätt fokusera på det jag ska göra och inte så mycket på det som komma skall. Även fast det är som ett mål där framme så har jag mycket andra små delmål i min åkning och utrustning och allt sånt som måste stämma också. Ändå med mycket drivkraft och självförtroende som jag går in i nästa säsong. Så att jag ser väldigt mycket fram emot det.